讲很多。Ängeln var ju fräsk igen. Vad jag sa då, bara 3 etager på milen är byggen idiot. Men hej, jag kan sätta ett fucking lån det hela dagen. A man, get down and fucking man. Alltså det är grönt att vi kanske inmar i stinn och grön, inte sant? Men man, nej! Om du är så inmar i matrealistisk. Det kan ju inte låga på det. Fredrik, kunde du inte hellre ha hängt upp lågen och ställt upp här och mat här omkring? Är det rart vi inte säljer någon låg? Kommer jag hålla upp den med marilogen när man här? Är det inte lätt att säga något som miljölag här, inte sant? Man har inte krockarna och dra och spränga runt och sånt. Alltså, jag tror det här på tiden att det kommer med en liten erkännelse för din mamma och däven söker. Jag har chansen för sådana här hår, just som jag har. Här är en mamma när jag alltid har den. Så snabbt man morgon är, vi ska få ordning på. Jag tror jag tar en liten presentation av gutta. Onar här, en mor i strejkippe! Det har vi då. Klunder mellan onar, men en man här. Han kommer bara ett år, inte sant? Ja! Kan vi hemma här, en mor i strejkippe! Dricker nog klunder och blunder med honom, men hej! Man är kanske inte så inmar i paranoid, inte sant? Nej, jag har Schubert Eikar, nu har vi kontor och Schubert Eikar. Det går bra, jag ska snacka med Molotan Schubert, det går bra. Så har vi Axla här, inmar i... Streck, man är med här! Han är med oss inmar i fortsinne, inte sant?
innmari grei det, Vegard. Jeg skal vel ta og dra noe rock'n'roll og get down on funky mama, you know it, baby. Kan vi få noe koring her? Chicks, chicks, chicks! Kan vi få noe koring? Jeg skal snakke med mora til Max om det lille problemet her. Jeg blir ordentlig på det her. Altså, vi er streite typer! Streite typer! Altså, vi driver med miljøvern, ikke sant? Mora, det kan hente deg. Altså, skal vi ta en lydtest her? KGX her. Kan vi få kontroll over hormonene våre, så jeg prøver å komme til mikrofonen? Da tar vi en lydprøve. En, to, Tacchini. Tacchini, Gruben samfunnshus. Tacchini. Greieste røven jeg kjenner. Nei, blom og blom, tror du det er. Jeg tar en løpprøve. Det var en gang jeg stod og pisset på en vegg under brua i Langnese. Ja, fin lyd. Hvis alle hender i fornøyd med de instrumentene man får til det, så tror jeg Røkke søker meg bare vi drar i gang en hender i miljøvennlig låt her. Ok. Altså, nå er ikke denne gitaren så innmari kurant, ikke sant? Men, hei! Må du være så innmari matrealistisk? Representerer jeg av dem med ikke noe strengere og slags form på problem. Flegger du! Hei! Du vil være! Aksel, det går bra, jeg skal snakke med mora deg nå. Altså, du er hjemme. Nå er det greit at gutteren ikke akkurat var noe fender Tacchini-messig, ikke sant? Men en mann her må det være så innmari provoserende. Når du vet hvordan han kan tjene, Aksla, det går bra med deg. Det går bra med deg. Det var ikke din feil med deg. Bare uunngåelig. Ok. Når vi enda får plukket ut det her ugraset fra guttene her, hjemme, du er en skam. Så da tror jeg bare, Aksel, kan du ta presenter guttene, så drar vi noe rock'n'roll og get down on funky on the floor, you know it, mama, rockin' on hell is store baby. Vi er da i gruppa fra Brønnøysund. Vi kaller oss selv for The Fuckers. Yeah! Thank you.